Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. Jag tänkte prata lite grann om affärsidé och vision. Många tycker att det är lite svårt att förstå skillnaden, så jag tänkte att jag ska ta ett väldigt känt exempel som jag tror alla av er känner till, nämligen IKEA. Om vi börjar med IKEAs affärsidé så är den att erbjuda ett brett sortiment av form- och funktionsriktiga heminredningsprodukter till så låga priser som så många människor som möjligt kan köpa dem. Ni vet alla vad ni kan handla på IKEA. Det är allt ifrån värmeljus och servetter till soffor och köksinredning och du kan till och med få köpa varmkorv där. Det finns allt kan du köpa. Men i deras affärsidé så har de alltså fokuserat på just form- och funktionsriktiga heminredningsprodukter. Det är det som är IKEAs affärsidé. Att erbjuda produkter som vi vill ha i vår heminredning. Det är deras affärsidé. Väldigt konkret och väldigt välformulerat. Precis som IKEA brukar göra, eller hur? Däremot om vi då tittar på vad är deras vision? Ja, då är det att skapa en bättre vardag för de många människorna. Smaka på det. Att skapa en bättre vardag för de många människorna. Det är väldigt ambitiöst, eller hur? Men det är ju också så att får vi en roligare kökskniv eller ett trevligt köksbord, ja men då får vi också en trevligare vardag. Så skillnaden mellan visionen, det är att den är lite fluffig och lite ambitiös. Att få en trevligare vardag för de många människorna, det är väldigt ambitiöst, eller hur? Och lite flummigt. Och sen i affärsidén, då går man ner konkret och talar om vad är det för typ av produkt eller tjänst som man erbjuder. Jag är vd för Alfa CE och våran vision på det företaget det är alla har en plats på arbetsmarknaden. Alla har en plats på arbetsmarknaden. Det är också väldigt ambitiöst. Det är våran vision. Men det betyder också någonting konkret. Det betyder att vi till exempel jobbar med mångfald. Att vi både unga och gamla. Men framförallt att vi kanske också är beredda att jobba med de som står lite längre från arbetsmarknaden. Vi inkluderar alla. Och det där kokar vi nog ner till vår affärsidé där vi pratar om att vi erbjuder utbildande, stöttande och matchande tjänster som hjälper arbetssökande att hitta en arbetsgivare. Så de här utbildningsfilmerna, det är ett konkret exempel på att vi försöker att göra utbildande insatser som hjälper arbetssökande eller företag att göra arbetsmarknaden mer tillgänglig helt enkelt. Så vår vision det är att alla har en plats på arbetsmarknaden. Som företagare eller som företagsledare så kan man använda visionen som ett otroligt kraftigt verktyg för att få med sig personalen, kanske till och med kunder och konkurrenter i att jobba med någonting framåtdrivande. Och jag skulle vilja ge ett exempel. För många år sedan så hade vi på Alfa CE ganska mycket utrikesfödda, så att i våra lokaler så hade vi personer som kanske hade slöja eller såg utrikesfödda ut och kanske inte ens talade svenska. Och in på ett av våra kontor så kom en nazist som hade hakkors och symboler och han var dessutom dömd för mordbrand. Personalen blir jätterädda och det blir också de som sitter i rummet för de känner ju igen de här symbolerna. En av medarbetarna ringer hysteriskt till mig och jag svarar i telefon och jag får knappt ett ljud. Hon är ju jätterädd för den här mannen. Och det är ju alla de andra också. Och då säger jag till henne så här: Eva-Lena, vad är vår vision? Och då svarar hon, också. Alla har en plats på arbetsmarknaden. Jag fattar. Hon lägger på. Sekunden efter så ringer hennes chef och så säger hon att du kommer få ett samtal, de är väldigt upprörda. Jag vet, jag har redan pratat med dem. Vad sa du, säger chefen. Så jag körde vår vision, alla har en plats på arbetsmarknaden. Och då sa hon, bra, då har vi sagt samma sak. Vad händer? Min kollega Eva-Lena, hon rusar tillbaka, griper tag i den här killen som ju då är dömd för mordbrand. Och så säger
pekar hon på honom och säger, hörru du son, imorgon, då är det du som kommer tillbaka. Och då är de här konstiga symbolerna bortplockade. Och så har du på ett blåställ. För då har jag ordnat en praktikplats åt dig. Och då sköter du den, sörre, för då har du ett jobb. Han lommar iväg. Och hon tar och kontaktar en bonde som bor en bit bort. Och berättar om den här killen. Hon är väldigt rak och transparent. Och han säger, det går bra, ta hit honom. Han kan få vara här som praktikant som dräng. Och går det bra, då får han också en anställning. Så dagen efter, då kommer killen tillbaka. Han har tagit bort alla sina symboler. De åker ut till bonden. Och han får så småningom jobbet. Och han byter identitet och lever idag ett skyddat liv. Har helt lämnat den här rasistiska bakgrunden. Så med hjälp av den här visionen att alla har en plats på arbetsmarknaden, så fick Eva-Lena kraften att faktiskt gå utanför boxen och våga göra det där som hon kanske annars inte riktigt hade vågat. Så jobbar man med en stark vision som man tror på och brinner för, då kan man faktiskt åstadkomma små mirakel i vardagen. Så en vision, den ska vara precis det där visionära och lite modiga och lite luddiga. Men din affärsidé, den ska vara väldigt konkret. Så nu är det upp till dig att våga göra en lite ambitiös vision och sen en konkret affärsidé.